Hejsan! Vi tänkte presentera den 29-mannatrupp som kommer att resa till England för att sedan bantas ner till 26 inför EM i Frankrike i mars och april. Anthony Raphael, Mohamed Al-Mousavi, Maurits Duchesne, Tim Johansson, Theodor Karlsson, Jesper Andersen, Ludvig Ternblom, Kasper Forsberg, Emil Strandqvist, Albin Hulme, Gustav Larsson, Linus Ahlgren, Rasmus Eliasson, Nathaniel Tchaikovsky, Marcus Ahlqvist, Gaetan Zachrisson, William Djursén, Kristoffer Schött, Alfred Nordgren, Tobias Green, Connor Wharton, Rickard Nunstedt, Mathieu Spence Cousin, Anton Öhman, Sören Andersen, Alexander Melander, Olle Håkansson, Nils Chabonnel, Jonathan Hector. Grattis till alla er som har blivit uttagna. Ni som har missat den här gången, fortsätt jobba hårt. Jag ser fram emot att jobba med alla er framöver. Så ses vi snart igen.